och välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på min kanal. Hallå gott folk, hej på ske, hallå, hallå gubba. Nu går det för er? Jo, bra. Vi ska få krocka whippit. Varsågod. Inte krocka. Varsågoda. Hur går det bak? Ah, du är så jävla vidrig, jag bromsar in extra mycket för att jag ska slippa dig, din jävla idiotjävel. Jo, men det där är så jävla, det där är så jävla onödigt. Du, jag bromsar in för att du ska köra förbi. Då tvärnitar du av enbart anledning att fucking krocka. Du är så jävla dålig på GTA. Välkommen till GTA, gott folk. Vad fan, vad onödigt det där var. Kör på ilska nu. Jävla! Klipp där! Håll! Fan vad onödigt! Fan vad onödigt det där var! Ingen fara på taket, du är kapp nu. Jag är förbannad där också. Ja. Jävlar varje! Jag kör på ren ilska nu kan jag säga. Jag kommer att föra att det var sämsta... Det här, vi, brace yourself, det är faktiskt dåligt race nu. Vadå, det är ju svimbra. Det är bara du som kör som en apa. Håll käften. Hur många varv tog du? 10. 1 såklart. 1! Oh. Hoppas det är inte mer än 1. Nej, vart är du någonstans nu då, fiken? My work here is done. Ha? Vart är du någonstans nu då? Fucking yeah. Sist! Jag chillar lite i början, vet du. Det är mysigt. Jag är nöjd. Jo, jag är skitnöjd. Det här är inte bra race, mannen. Jag bara väntar på olyckan som kommer hända nu. Vadå? Det är inte bra race. Det är ju Bahamas. Jag ser inga problem. Jag ser inga problem med det här racet. Inte. Vad är som är problemet? Berätta mer då. Ja. Berätta kant. Det är mer kanter, mindre kanter i Minecraft. How about kör inte på kanten? Där kom figgen flygandes. Ja. Du får ju titta på minimappen då. Din klipp där! Jag hörde inte vad du sa. Nej, bra. Jo, han sa. Gullfjun! Agda! Ja, det är DNF på den här. Agda 95. Men jag är nöjd. Ja, du har sagt det nu 25 gånger. Jag är nöjd. Gud. Jag är glad. Så säger man bara när man inte är nöjd. Jo. Jag säger det bara när jag är nöjd. Äh. Åh! Boja! Där satt den! Det var fucking välförtjänt också kan jag säga. Riktigt dåligt race. Åh, vet du vad vi gör nu, Polski? Vi tar helg. Tack. Nu tar vi helg. Tack. Så so prepare your... Basa? Är du softis? Jag glömde gasa. Jävlar. Jävlar, han tryckte till med det. Jävlar. Kunde ha gått. Ja, kunde ha gått. Kolla kant. Ja, men du får... Du, den kurvan är kul, eller? Åh, vad roligt var du nu. Varför gör du så mot mig, Polski? Jag tycker att det är skit. Fucking tvärnita nu. Jag släppte gasen för att komma med en sån jävla kruck. Varför släpper du gasen som en jävla tönt? Okej. Såg du vilken jävla tvärnit jag fick på dig då? Mina bromsljus tändes inte. Håll avstånd. Jag såg ingenting alltså. Det var inga indikationer. Inga. Fuck it. Orden finns inte för att beskriva din smärta just nu. Exakt. Exakt. Kant, hela jävla GTA är ju fullt av kanten. Ja, det här är extra mycket kant. Det är som om man lämnar tillbaka pizzan. Åh, jävlar, vad långt efter jag är nu då? Till och med att jag ser det i ansiktet. I ansiktet av alla ställen. Nu kommer du slå i röret där för du har sån ketchup nu. Åh, nej, vad långt efter jag är. Det är lugnt, det här tar du. Tänk ja, positivt. Det är inte jag som slår i röret om det är ketchup, din idiot. Är det väl? Nej, det är du som åker långsammare. Inte vi som åker snabbare. Åker du snabbare? Aha, är det så alltså? Gud, hjälp mig.
Ursäkta mig då, GTA-proffset. 16 000 timmar i GTA. Han är... Det är för fan två år. Givetvis stod två år, för du visste hur mycket jag hatar det här spelet. Jag visste hur mycket du hatar mig, så du skulle göra något dumt mot mig där. Ja. Ketchup är inte på dig. Så annars hade detta racet varit 2 minuter långt. Då här vi smäller. Man kan se skidmarken fortfarande i banan. Ja, det är helt... Det är skidmarks. Det är för jävligt. Banana skidmarks. Jag vill vara fokus nu. Det är viss checkpoint. Eller vad säger jag? Slipstream. Ja, det är inte ketchup, nej. Ja, okej. Ja, det kanske inte. Nu kommer den här igen. Usch, jag vill inte till det här. Islo, pislo. Usch. Så fort bilen vänder upp och ner så min hjärna går och får fnatt. Ja! Jag körde bara rakt fram. Ja, gör det faktiskt. Jag är med för den delen. Jag är fucking kapp den där jäveln alltså. Han sabbade mitt liv på 3 olika ställen. Känner du min andedräkt? Ja, det luktar illa. Mannen. Den där landningen är inte alls bekväm. Jag är inte bekväm med det här. Det kommer gå åt helvete nu. Fan vad i helvete det gick. Du landar på kanten. Oh. Wow. Fan vad långt hamnar du. Jag sa exakt det. Exakt varför. Ja. Jag har tagit in lite då. Jag tänkte säga något roligt här, men du säger så här. Det är du som åker långsamt med en jävla hoppa. Wow. Det är alla andra bilar åker snabbt. Jag har aldrig... Jag har aldrig kallat dig hoppa. Jag tänkte inte säga det. Ja, jag tänkte det. Sen kom jag på att jag har fan gjort. Fan också, jävla. Hoppa. Enkelt. Let's go, tredje racet. Sista racet för idag. Ja. Ah, vilken film är det de skär av tatueringarna? Glöm det. Nu kör vi. Oh, jävla skitstart. Ja. Vattenplaning och... Jävlar vad det... Vattenblåningen? Nej. Varför är det vattenblånaste? Ja, dåligt väder. Ja, but why? Oklart. För fan, whip it. Sugen blöja! Uh-oh. Figga! Det kunde varit värre. Åh, jävlar, den landningen var snedan. Det kunde varit på ryggen. Ja. Det kunde varit. Uppförsbacke är för Polski kan man inte få. Ja, det är 3 varv så du kan ju bara hålla i hatten. Det är det för fan inte 3 varv. Det var 2 varv tror jag. 3. Tog 3. Ja. Det är för att ni ska få en ärlig chans att komma fatt. Grymma mig. Fan är det. Det är shed. Det är shed. Catch up på. Ja, det är tydligt det här racet. Helvete. Helvete. Nej, gummifjol. Hur kan du inte bli surare för det där, Figgen? Ja, det var ditt eget fel. Ja. Fan vad du är varför på nu, Polski. Varför ska jag bli sur där? Du är så karthatare vad du är. Ja, men de här kartorna. Nämen, vadå de här kartorna? Det är ju samma kart som vi har kört hela tiden. Nej, det är något speciellt med det här. Jag får en dålig smak i munnen. Jag får en stor avokadosmak i munnen. Den enda kartan Polski gillar, det är den med Benzo. Det är den som Polski gjort själv. Bensin. Det finns en tanke bakom. Jag kommer till fast att krypa där. Mannen! Rav! Rav! Jag åkte på den kanten där kan jag säga. Jävlar! Du ja, det är träsmak i klipp där, er idioter! Men hur flyr jag? Vad är för broms? Bromsa! Fortsätt bromsa, din dumme jävel! Jag kommer bli varvad på den här. Vad är det du gnäller över nu, Vigen? Vi har ju fan inte kört ett varv än. Nej, men du... Varför hoppar min bil som en jävla... Gummihäst? Kängru! Nu kommer vi in på andra varvet. Wagner. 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 Bilen. Varför köper inte ny då? Varför köper inte ny då? Fattiglapp. Boll. Bilboll.
moderligen mitt i banan där. Bilboll! Oj, ja, hej hej. Jag vet inte om vi kommer bli varvade när du ligger hack i Ravinen alltså. Nej, det gör jag ju inte. Jag ligger fan inte gått första varvet än. Jag tyckte du sa hej hej till Polski. Ja, ja, men det får jag att han åkte förbi mig. Jaha. Ja, men nu är det så här va? Det enda ja, det är du vill är att hata. Nej till racehat. Jag är racist. Det var inte ens kul klipp det! Nej! Jävla censur! Hej Vipit! Hej då! Det är skulklipp. Jag tyckte jag personligen gillade det skämtet, men nu tar vi bort det helt och hållet. Klipp hela racet. Ja, slippa mig då. Det går inte för inte catcha på. Jag inte catcha på. Det verkar inte vara det. Mm, nu kommer jag åka till favoritkanten. Jo, det kanske. Oh, det kommer han. Fuck! Jag fick sladd. Jag fick sladd. Jag åkte så fet ut där. Fan också! Jag gjorde bara en 3-6 och åkte vidare. Jävlar. Det är som IRL. Det här spelet funtat ibland. Oh. Sådär eller? Präkant! Varför satt du ut sådana bojar där? Jag fattar inte. Oh boy! Sikert vackert väder. Solen skiner i... Han dog väl för ett tag sedan, inte det? Stackaren. Ja. Hur gammal var han? Gammal? 70 i alla fall. Gud. Var det en Pepsi Persson eller? Pepsi, ja. Max. Pepsi 100% Persson. 100% den här husgösterman, eller Österlin. Ja, det hade han faktiskt. Garanti. Men var ska man annars bo om man bor där nere? Nej. Jag menar bara att Österlen är typ som Sveriges paradis. Ja, då är det väl ditt fel att inte du bor där, en jävla tönt. Mm, vad har de för fiber då? De har... Det är det viktiga. De har havre. De har... Havre bra! Gud, nu är det bilbollar igen. Du redan är ikapp mig. Ja. Va? Ska ni varva med snart, eller? Snart. Uh-oh. Ett varv till så är vi där. Uh-oh. Oh nej, det blir tajt här. Oh boy, nu kommer Whippy att ta dig. Solen skiner där bak. Ingenting skiner bak på dig kan man säga. Mannen. Vad? Klipp det. Säg inte att jag luktar bajs. Nej, det gör du inte. Nej. Men det luktar inte rosor heller. Fan, jävla mycket flyt du har alltså! Fy fan vilken flyt du har! Jävla ratta! Du är sån ratta! Jävlar vi den här catch-upen går på nu! Det är bara det! Oh my god, vilken jävla... Oh my god, jag trodde ett tag det här att Polski slutade andas. Det är nästa video nu, får du faktiskt hålla i dig. Nu är det skottpengar på dig. Oh nej. Och det värsta var att det var den tråkigaste smällen också. Nej, det var en så jävla fin smäll. Det var en fin touch. Jag touchade bara lite fint och lent. Jag gjorde det. Every time we touch, I get this feeling. Na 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 na. Jävla sur, jag blir så sur. Fan, jag ger mig. Åh jävlar. Det där var så jävla gött. Fy fan vad gött åt dig. Hatar dig. Åh fy fan. Jävla förvån. Så jävla, jag mår så bra när du mår dåligt. Woo! Woo! Ja då!
gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni tyckte om det här underbara racet. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kika in i morgondagens avsnitt. Och vet inte vad ni ska kommentera så kan ni bara kommentera och whip it är bättre än polski. Så ses vi helt sonika imorgon. Ha det bra! Hej då!